Vad för typ av pojkvän? Så länge vi klickar. Ja, men det kommer ta ett tag för mig att utlöka. Nej, bryt morsan! Jag, Antis Nodemina, har blivit friendzonad mycket i mitt liv. Till exempel, du är så jävla härlig. Vännen. Eller om en tjej bara, min fucking bror. Eller de bara, jag älskar kunde hitta någon som dig. Men jag hörde det! Vad menar du? Jag tänkte alla killar bara som dig. Jag har köpt en hos. Anis, du måste hjälpa mig att hitta en bra kille. En kille med då. Det är väldigt bra. Det står ju någon ibland. Det är söndag, jag är här med Behrus Badre. Det nya året, nu är vi äntligen igång med första dejten, fast det är det ungdomar. Och nu så ska de hålla igång. Tack. Akta lacken, du är snäll. Tack. Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Är du bäst i test eller bäst på fest? Jag är bäst i... på... Bäst i tis. Mina damer och herrar, det är söndag. Jag är här med Berus. Vi ska kolla på första dejten. Vi kan det här med det här laget. Det är väldigt enkel utbyteshandel. Vi skrattar med er. Ni trycker på like och fyller vårat hål i bröstet. Och kommenterar. Och kommenterar vad fina ni är. Wow, sexy, mexy, någonting. Exakt. När ska vi börja göra det här på så här, betaltjänster? På Patreon. För våra stammis som uppskattar oss för extra material. Ja, vi ska öppna strippklubben och dansa där. Jag ska göra. Vi ska kolla på första dejten tids. Ja. Väldigt roligt program. Mm. Som går ut på ungdomar. Som dejtar. De går till en restaurang. De är frispråkiga också. Ja, ungdomar tenderar att vara lite filterlösa. Vi har liksom sett både det ena och det tredje hända i det här programmet. Och det ska vi få se idag också. När det är två stycken personer som ska gå på dejt. Mm. Har du liksom något du vill tillägga? Nej. Något du vill passa på att säga till svenska folket innan vi börjar? Nej, utan det ska bli nice och se vad det är för något. Jag har ingen aning om det. Har du någon förhandsinfo eller? Nej, jag vet lika lite som dig. Det vill säga ingenting. Mm-hmm. Men vi trycker play och vi kollar vart vi hamnar. Ja, men då kör vi och ser vad vi kommer. Ja. Hej! Jag är en enkel tjej utan några games. Idag har jag med mig lite blommor och ett stort leende på läpparna. Don't you know I'm triple A? Här har vi den mycket målmedvetna 18-åriga Sumrud. Hon har inte bara full koll på vad hon vill göra i livet. Hon har även full koll på hur hon vill ha sin dejt. Ja. Okej. Okay. Sumrud. Ja, Sumrud. Hon pratade... Du vet när folk säger... Jag får bara känna när folk säger så här. Jag är en väldigt okomplicerad tjej. Ja. Då är det exakt tvärtom. Då får jag känslan så här. Alltså det blir alltid nästan tvärtom. Det är som de som säger, alltså jag är fett ödmjuk. Jag gillar inte sånt där. Nej, det där är ingenting för mig. Men det är egentligen tvärtom. Men jag tyckte hon var väldigt så. Ja, hon var ju väldigt formell. Ja, och ordentlig. Ja, hon pratade, hon var rak och tydlig. Hon har med sig blommor också. Ja, det är pluspoäng. Ja, hon är framåtlutad. Ja, med blommor det tycker jag är en bra grej. Jag gillar att ge bort presenter, men jag gillar inte att få dem. För jag gillar inte att få komplimanger heller. Det där är också största skitsnacken. Jag säger alltid, jag hatar att få presenter. Det är största bluff, jag älskar presenter. Vem älskar inte presenter? Nej, men det enda som är för mig, det är jobbigt att köpa presenter till mig. För att vill jag ha någonting, då har jag ofta. Ja, exakt. Men jag älskar att få presenter. Jag säger det, det är jobbigt, men jag tycker det är skitnice. Ja, men alla gör det. Men jag tänker att hon hade också sagt, hon sa att hon bara, jag gillar inte att få komplimanger. Men hon sa det med en ganska hård ton. Ja, hon blev bara lite irriterad nästan. Ja. Hon behöver inte prata om det här längre. Sluta, jag sa. Alltså, hon blev irriterad, alltså, hon verkar vara ärlig. Alltså, hon verkar vara uppriktig med det i alla fall. Ja. Men gillar du att få komplimanger? Ja, du har aldrig fel att få komplimanger. Nej, vad är din favoritkomplimang? Vet du vad en kille sa till mig då? En liten 14-årig pojke hoppade på mig. Jag skulle på dejt, det var helt sjukt. Jag skulle på dejt, jag hade varit på Hemköp, vi skulle laga bananbröd. Och jag har aldrig bakat i mitt liv, så jag hade inget hemma, mjöl och sånt. Och sådana form. Så vi kommer ut från Hemköp, sen det är en massa kids där. Adis, adis! Det är en 14-årig, han hoppar på mig så här. Han bara, Adis, jag följer dig på TikTok och alla, jag pussar dina ögon. Efter det jag satt med en tjej, om du inte pratar sådär med mig då, det här kommer aldrig funka. Ja, men alltså jag vet inte, alltså komplimang är alltid nice.
det går det lilla. Det som är jobbigt med att få presenter och komplimanger, det är att jag ibland så här, har jag visat tillräckligt mycket tacksamhet. Ja. Har jag sagt tack? Det är ju faktiskt svårt att få lite grejer, för att då är det ju alltid att man måste liksom visa uppskattning. Så här, och det som du säger, har man gjort det, har man sagt tillräckligt, har man visat att man blev glad? Ja. För det kan man bli lite så här, jag vet inte. Man kan bli lite så här överraskad ibland när någon gör någonting också. Lite överrumplad när någon överraskar med någonting. Ja. Då blir man så här, Det, vet du vad det också är? Jag vill inte ha presenter från någon jag inte tycker om. Alltså om det är en tjej som jag inte är kär i, men vi har bara hängt. Mm. Om hon kommer med presenter, då får jag ju ångest. Ja, men det är klart. Men hur ofta får du presenter av en tjej du aldrig, inte vill ha presenter? Aldrig, nej. Med komplimanger till exempel. Medan om du får en komplimang av en tjej du bryr dig om, då det börjar kikla sig på stället. Ja, men det där, alla har ju samma, alla delar ju den uppfattningen som du har. Men jag tycker det är fascinerande bara. Så vi får se. Okej, okay, men... hon gillar komplimanger, inte presenter. Men hon känns fan, är hon hård den här tjejen? Ja, hon är lite edge, hon är lite rough i kanterna. Ja, okej. Okay. Alltså, du gidrar inte med henne. Alltså, undrar vilket följd hon ska kasta in till det här. Ja, det skulle bli intressant. Om en kille som kommer fram och säger till mig, du är fin, då tänker jag, okej, vad vill han nu då? En kyss? Shit, vad är det här? Ja, exakt. Eller en box. Det är upp till dig. Kanske armbågar också. Vi ska singla slant, vi ska kolla. Det blev en box. Okej, vänta, shit. Hon är lite taggarna utåt. Ja, hon är, det känns som att hon är irriterad när hon kommer hit. Ja. Hon bara, vad vill du då? Vad vill du också? Ja, kyss, eller? Nej, hon är lite på krigsstigen alltså. Ja, okej. Kanske en rädsla för att bli sårad. Vi kollar. Hej! Hej! Välkommen hit! Tack! Hur är läget? Det är bra, själv då? Det är bara fint. Härligt. Jag är kaxig. Vad fina de var. Tack! Jag är en person som ger ärlig chans till alla som jag dejtar, träffar. Men jag ger inga falska förhoppningar. Om jag känner att det inte funkar för mig, så ska jag inte säga att jag ljuger till mig själv att det kanske var första dejten, han var nervös, det inte funkade. Kanske blir bättre nästa gång. Nej, det finns ingen nästa gång. Okej. Okay. Så det är han som kommer in alltså. Han har inte råd att råka snubbla på sitt stödje ben, brorsan. Sitt rakt och spänn fast dig. Uppehåll dig. Uppehåll dig. Titta ordentligt. Och skärp dig. Och blinka inte vad du gör. För det finns ingen nästa dejt. Nej, det finns den här bara, annars det blir så. Men jag tycker det är en sund inställning. Ja, verkligen. Men hon var lite väl hård kanske. Hon lägger inga fingrar emellan. Nej, men principen är mycket bra. Ja. Alltså man kan gå på en dejt, men man vill så gärna att den dejten ska bli bra. Mm. Så att man intalar sig själv att den var bra, fast den egentligen var skräck. Mm. Och sen rätt vad det är med en relation man inte vill vara i. Så är det. Så det är mycket bra. Jag uppmanar fler människor att ta efter denna teknik. Välkommen. Tack. Hur känns det? Det känns jättebra. Vad härligt. Du har du för påbrå? Jag kommer från Azerbaijan. Azerbaijan? Här i Sverige bor jag i Hedemora. Hedemora? Ja, ligger i Dalarna. Hur länge? 4 år. 4 år? Ja. Det är bra, hon lär sig så här bra svenska. Jävlar. Imponerande. Jag gick fan på spanska i skolan i 10 år eller vad det var. Jag kan fortfarande säga hola. Du pratar väldigt bra svenska. Tack så mycket. Ja, men varsågod. Vad är det du vill ha? En kille. En pojkvän. En pojkvän. Vad tror du då? Nej, mamma, men en kille idiot. Vad ser du ut som? Kanske jag kan andas bara. Mamma, jag har sagt att du har slösat min tid. Men det är också, det är någonting intressant. Hon bryter ju lite. Ja. Väldigt lite. Ja. För att ha bott här i 4 år. Men han blev mycket tydligare. Ja. I att han bara, vad vill du ha för något? Exakt. Alltså jag tycker det var fascinerande. Ja, men hon alltså, jag tror att det är också brytningen som gör att hon kanske känns lite mer hård också. Ja, att det blir lite språkbarriär. Ja, för att hon blir så här, ja, nej, idiot. Exakt. Jag vill ha kille, håll käften. Du, idiot. Ja. Vad för typ av pojkvän? Jag tänker inte så mycket hur han kommer se ut. Nej. Så länge vi klickar. Ja. Är du en bra dejtare eller inte? Ja eller nej? Ja. Bra. Då är du på rätt ställe. Då så. Lycka till. Tack. Ja, men det kommer ta för mig att utföra. Nej. Bryt, morsan. Bryt. Nej. Den här killen, han behöver frigolidhjäm, skyddsväst, sån här gummiplast, vad fan det heter, morsan. Han kan inte sitta och äta en prinsesstårta. Ah, nej. Jag tror att han kommer bli uppkäkad. Nej, men säg inte av
en sekunds bedömning. Du gav en tunga prinsesstårtan. Det är inte ens han. Det är prinsesstårtan. Han kan inte... Alltså, han, jag ser en man som heter prinsesstårta. Ja. Och det är en väldigt mjuk och fin man. Ja. Jag älskar prinsesstårta. Ja. Men jag får känslan av att... Jag förstår det. Jag får känslan av att... Det är som att du ser Conor McGregor. Hon går in i ringen så här. Ja. Sen är plötsligt du ser jag kommer ut. Jag ska möta honom. Bara, jag kommer upp i prinsesstårta. Är det så mycket skit i det där? Conor McGregor, du och jag. Ja, så det är den känslan jag får bara. Ja, att, vi får se. Men han kanske är charmör, trollkar, jag vet inte vad. Vi får se. Det kommer bli tekniskt som kan. Det blir inte en rond där. Jag älskar att fika. Nej, det blir jättedålig. Fika är verkligen det bästa jag vet. Fikarproffset Anton, 18 år från Malmö, är en mästare på att sätta i sig bakverk. Men lika lätt som Anton har för grädde och marsipan, lika knepigt tycker han det är att dejta. Att gå på liksom dejt sånt kan ju vara ganska svårt och pressat, särskilt första. Det är liksom man båda har alltså förväntningar på varandra, så det kan ju kännas ganska stressigt. Jag hoppas att få se någon med fint leende som ser snäll ut och någon som är också väldigt trevlig, för det är alltid roligt liksom. Eftersom det är så här, första dejten så kan det vara, måste någon båda vara öppna och kunna snacka, för annars blir det ganska tråkigt. Jag trodde det går här. Ja, alltså, jag har hopp. Verkligen, jag har hopp. Du, låt inte bli lurad om prinsesstårtan. Jag ber dig Gud att den här grädden omvandlas i protein eller någonting. Det behövs, nu det behövs alla, vi måste mankraft samla hela bunten, brorsan. Hela försvaret. Jag måste göra sån här telepatisk kraft i honom. Ja, nej, alltså han är jävligt gullig, men vi får se om fika prov räcker. Ja, välkommen. Tack. Vad heter du? Anton. Anton, hej Anton, hej. Jag kan ta din jacka. Yes. Ja. Riktigt snygg, gillar stilen. Bra. Förstår du, underskatta aldrig det power of prinsesstårta, mamma. Faktiskt. Hej! Anton, eller? Heter du? Sumröd. Väldigt. Ah, den där. Ah. Ska vi krama? Ska vi... Ah. Den är jobbig. Det blir den här... Så här, kolla så här. Här. Hej! Exakt. Ja, det är weird. Men skitsamma. De tog sig igenom det. De tog sig igenom det. Är inte det sumröd och kan göra sitt med. Det är okej att det är så, när man ses... Alltså, det är okej att det blir så första kontakten. Men det är jobbigt. Jag tror hon kommer göra polisförhör på honom. Tror du? Ja, hon hade det känslan. Hon bara, har du fast jobb? Hon bara, okej, vad heter Anton? Ja. Okej Anton, sitter du bekvämt? Då har vi börjat testet. Jag tror det. Varsågod. Jag köpte lite blommor till dig på väg. Oj. Tack så jättemycket. Hoppas du gillar. Ja, nu har jag jobbat med någonting till dig. Jag är från, det är lugnt, jag förväntar mig inte heller. Det kändes bra för blommor, men samtidigt så här. Jag hade inte köpt någonting till henne. Jag vet inte, jag är ny på dating, så det är inte... Det var inte det första jag tänkte på att jag skulle komma hit i morse. Var är du från? Jag kommer från Dalarna. I Dalarna? Hedemora. Hedemora. Du då? I Malmö. Okej. Okay. Hedemora, är det nära det Dalahästen, där den finns? Ja. Ja, ja. Jag har aldrig varit i Dalarna, tror jag. Men jag har sett dem på tv och sånt, du vet, den hästen. Det är mysigt. Ja. Du är välkommen. Ja. Ja. Ska du inte beställa någon drink? För jag har beställt min öl. Hallå, jag har drinken. Mojito gillar jag. Fixar vi en alkoholfilm? Hur gammal är du? Jag är 04. 04, ja. Du då? Jag är också 04. Ja, det är bra. Studenten. Ja. Vilken linje går du på? Samhälle, beteende. Det är bra. Vad gör du? Teknik. Matten? Det bästa. Ja. Vad tänker du för framtiden då? Alltså det är som att jag går samhällsprogrammet, jag har inte riktigt ihop. Jag vill bli sjukgymnast. Okej. Vad ska du göra? Är du säker? Kanske inte doktor eller talekare eller... Advocate. Och bara, ja, jag har mycket att jobba med på den här middagen, men jag kommer fixa. Men okej. Okay. Men det är mysigt. Ja, det är alltså, en bra vibe. Mysigt, alltså, de är ju lite, alltså hon är också lite nervös. Ja, 100%. Ja, de är lite nervösa båda två. Ja. Och det är, alltså... Det kan sluta lite hur som helst. Ja, exakt. Det känns väldigt, väldigt öppet. Ja. Gry, polis. Det är fel linje. Båda två. Tack så jättemycket. Du ska inte göra lumpen. Jag är med i hemvärnet. Ja, jag har varit det. Hej! Hej!
Jag tänkte att ni skulle få slå er ner vid ert bord. Yes. Han var jättesöt. Ja, han var jättesöt. Så där, då kommer lite pasta då. Så. Tack så jättemycket. Smak. Tack så mycket. Tack. Visst, gaffeln i tens. Vilken hand har man gaffeln i? Det som är bekvämast. Ja, men det finns ju regler. Jag hatar att äta spagetti framför de som jag träffar för första gången. Det är så svårt, tycker jag. Jag tror det ska vara såna makaroner, stora. Samma här. Ja, men ja. Men det är som tacos, det gillar man heller inte att äta dem. Jo, typ för 2 dagar sedan, tacos. Men vad har du på dina? Köttfärs, ja. Gurka, sallad, tomater, lök, jalapeno. Mer? Och sen olika sås, minst 2. Och sen... Mer? Saltgurka brukar jag också ha. Det gillar inte. Min är köttfärs, ja. Gurka, mm. Tacochips. Det är allt. Okej. Okay. Hon står helt. Hon står äcklad ut av honom. Hon bara, vad sa du? Men okej, okay. Tacos, det är också en för vissa dealbreaker, hur de äter den. Hur svårt är det att äta tacos? Nej men vet du, tacos, för vissa är det religion. Är det så? Ja. Vad har ni på era, har ni så här banal och så här fucked up grejer? Nej, man har inte man har inte godis i maten. Om en tjej, hon bara har pineapple och banan i min taco, så är det bara, I'm sorry. Mm. Nej, men du vet ju att hon har, då är det psykiska problem. Ja, det är ingen normal människa som har banan i sin taco. Kaviar. Kalles kaviar i din taco. Sluta. Hey, det där lät tråkigt. Du behöver lära dig. Jag vet, men alltså, du blir för kladdigt annars, tycker jag. Jag gillar inte det alls. Men spiller du inte ut hälsan av din tacos? Nej, faktiskt inte. För att jag äter ju det ofta, så jag har lärt mig. Hur går med dejtingen? Nej, alltså jag har liksom så här försökt. Så direkt. Du då? Jag har dejtat. Men hur dejtar du då? Så är det... Jag har dejtat, punkt. Gå vidare, nästa. Det är för att du är business idiot. Och bara, skit i det du, ja. Så lever du längre. Skola eller... Det har varit en gång från skolan, yeah. Men de flesta har varit från dejtingsappar. Mm. Jag är singel eftersom jag är väldigt kräsen. Jag är en person som är dominant och gillar inte att bli tillsagd. Det är alltid jag som bestämmer. Yeah. Vad är så här du söker då? En kille som jag kan dela med minnen och sen skapa minnen. Och gå på äventyr, åka runt världen. Har du någon sån bucket list-grej du vill jättegärna göra? Ja, jag har det faktiskt. För Isa? Ja. Typ Australien känns som dig. Nej, det har jag inte tänkt på. Okej, okay, men det kändes som dig. Jag tycker ändå han gör det bra. Ja, alltså han är väldigt... Han är väldigt trevlig. Ja, han känns väldigt... han känns lättsam. Ja. Och Bjus, ja men Australien, jag gillar honom. Ja. Hon är ju lite mer stängd. Jag vet inte om det är en språkgrej eller för att hon är liksom... Nej, men hon sa att hon var väldigt tydlig. Det känns som att hon är väldigt tydlig. Och då kanske det blir på bekostnad av det här kallpratet, det här mjuka värdena. Utan det är väldigt... det är mer rakt och det är mer... inte inlindat. Men jag tror också att sådana människor, när de väl släpper garden, så är de världens varmaste. Ja, absolut. Men jag tror att så här, i deras fall, nu är de ganska tidigt in på dejten. Ja. Men hon verkar ju ändå digga honom. Men jag tror att så här, jag tror att hon behöver också vara lite mjukare för att han inte ska känna så här att... Du säger alltså bort avvisad. Ja, exakt. Avvisad. Ja. Exakt det ordet. Vi pratade lite så här typ om man sökt i relationer och sånt, men det är inte lätt när man är liksom 18. Man vet fortfarande inte riktigt var man står. Men det var gott, tyckte jag. Mm. Smaken är god, men det är svårt att äta. Ja, jag var rädd att skulle vara för stark för lilla mig, men det var lugnt. Men alltså, innan du kom till Sverige, var bodde du då? I Azerbaijan. Vet du vart det ligger? Du kör Formel 1 där, det alltid vet. Ja. Ja, FN, ja. Det är kollar du på den? Ja, jag kollar mycket på det. Gillar du go-kart? Jag har åkt go-kart en gång och det var på ett kalas i 5:an. Var det kul? Ja, jag älskar det. Vill du göra det igen? Jättegärna. Har du åkt go-kart? Ja, jag älskar det. Ja, du brukar ofta gå? Inte ofta, men då. Ja, då.
Alltså jag kan inte avgöra om det här är en horribel dejt. Nej, jag eller vet. Skittrevlig. Nej, jag vet vad du menar. Men det är för att det pendlar ju lite. Och jag tycker också det är svårt att läsa av, speciellt hon, om hon tycker att det är nice eller inte. Jag vet inte om hon försöker, om hon vill avrunda det här och är trevlig. Eller om hon är djupt intresserad. Jag tror hon tycker det är nice. Vad tänker du om barn för till framtiden? Alltså, jag tycker det är så svårt att säga. För man kan inte säga att de är så här ålder, typ, då vill jag skaffa barn. Mm. Utan det måste vara typ, alltså, man vill inte att barn ska typ leva när man är i en liten lägenhet. Mm. Eller något sånt. Så att, men jag vill ha barn. Ja. Jag tror inte att jag ska skaffa barn i framtiden. Alltså? Mm. Alltså, är det bara så att du är det speciellt så här? Jag själv har inte haft bra relation med min egen mamma och pappa. Ja, okay. Jag har inte bott med dem. Det är inte de som har uppfostrat mig. Så vi har lite svag relation där. Och då tänker jag att det blir svårt att skaffa något nytt som man inte ens själv haft. Ja, ja. Jag har blivit uppfostrad av mina farföräldrar. Min lillebror har hjärntumör. Och de läkarna i hemlandet kunde ju inte bota det. Så min mamma och lillebror blev tvungna att åka till Sverige. Jag fick inte den riktiga mamma, pappa, lillebror känslan, liksom, den familjekänslan. Så nu är det lite svag. Det är väl det. Vet du vad jag är nyfiken på? Jag är nyfiken på, jag hade velat spola framtiden 10 år. Mm. Och bara se, vem är hon om 10 år? Vad gör hon? Vad jobbar hon med? Vad har hon för liksom, har hon ändrat sig med det här med barn? Jag tycker det är jävligt intressant. Det där var lite tråkigt att höra. Lite mörkt. Ja, okej, okay, men jag tänker att så här, för deras del just nu så barnfrågan kommer inte att vara en dealbreaker. Alltså pratar man om det när man är i den åldern? Jag vet inte. Alltså jag försöker komma ihåg vad fan man pratar om. Ja, men alltså, jag tror att så här, träffar du någon som du inte har träffat förut och du vill veta så här, okay, det här formatet, du behöver ändå hacka igenom ganska mycket information för att veta så här, har vi liknande tankar och det om framtiden. Att veta så här, om man vill ha barn, alltså jag tror lätt man kan fråga, prata om man vill ha barn eller inte när man blir äldre. Kevin, om du går på dejt, Kevin är ändå 20. Ja. Nu blir vi 20-åring, nästan 19. Pratar ni om barn? Jag vet inte själv alltså. Han vet inte själv. Men om någon skulle säga så här, vill du ha barn? Ja. Ja, exakt. Då kan han ju säga ja eller nej. Alltså vet du vad jag tror? Jag tror också att folk i den här åldern, de tror de vet allt. När man var 18, man trodde man hade it all figured out. Nej, men livet hade inte boxat i ansiktet. Nej. Och sen är det så här, man kanske har en tanke och idé som man, så här ska det vara. Men, och det är samma sak, man kan ha idé nu också. Alltså, och så ändrar man sig. Alltså över 5 år sedan, jag trodde något helt annat än vad jag tänker om allt. Men det är intressant. Jag ska inte skaffa barn i framtiden. Jag tycker det är stort ansvar blir det. Ja. Jag knappt klarar att ta hand om mig själv. Nej. Det känns ganska fint att hon kunde, så här, jag kände att hon kunde öppna upp sig för mig. Varför? Alltså det här med hennes familj och sånt. Men det kändes liksom som att man kan komma varandra lite närmare på det sättet. Alltså jag vill ändå säga, han är så jävla gullig. Han är den här hovet Backstreet Boys-medlemmen. Nej. Men han är genuin. Jo, men brorsan, hur ska han inte vara gullig? Han är gjord på prinsessstårta. Ja, verkligen. Han älskar att fika. Vad mer vill du ha? Alltså om det inte blir någonting med henne, då han har gjort bästa reklamen för sig själv. Han är en sån här kille. Han är en kille du kommer att ha jävligt mysigt med. Han är förhållande kille. Han har hög mysfaktor. Dina ögon är så fina. Jag har tänkt på det hela under dejten. Jag brukar alltid vara så trött som hon är. Jag brukar inte ha mina ögon så här. Det är pigg. Men de är jättefina. Tack. Märker att han bara ser ord. Nej, jag brukar trött inte säga så här. Det är pigg. Alltså, han blev lite generad. Ja, han blev generad som fan. Det är svårt med komplimanger. Ja, det faktiskt. Hans ögon. Jag tyckte de var jättefina. Jag gav en komplimang. Och jag fick inte tillbaka och jag är glad för det. Det är också en lögn. Hon ville ha tillbaka. Mamma, varför sa du inte detsamma? Stora, bruna, fina ögon. Faktiskt, det borde han göra. Han hade ju öppet mål. Däremot, det var nice att hon ändå visade lite värme. 100%. Han borde fan sagt också. Ja. Var det en annan sin för detta? Inte mycket. Hon gav mig en komplimang så typ, det kom det från ingenstans. Jag var inte beredd. Så jag sa något konstigt, bara att mina ögon brukar vara trötta. Ska du jobba sommaren? Jag skickade till ett företag nu för inte så länge sedan. De kanske vill ha mig i somras. Mm. Det är kul.
Ska du, kör du IF för att ta in sommar också? Nej, det tror jag inte. Jag ska flytta. Flytta var? Jag ska flytta till Göteborg. Och plugga där? Eller? Inte plugga just sommaren. Nej, men det är till våren där. Jobba. Jobba med vad? Inom lager. Ja. Som tryckförare. Har du tryckkort? Eller? Ja, tryckkort. En gaffeltryck? Ja, precis. Ja. De har jag också. Den har jag också. Hur kommer det för att du söker till det? Jag är ju 18. Ja. Och jag har... Det går ju att fixa. Alltså jag fattar inte. Men jag måste jobba och tjäna pengar, idiot. Han är lite mer privilegierad. Han bara, Harry, varför har du gjort det? Gaffeltruck. Ja, har du en gaffeltruck? Det är ändå bra. Ja. Alltså, hon är maskin. Ja, hon är maskin. Jag kom in på den banan att man ska ta ett truckkörkort. Det var helt... Nej, det är helt främmande i min värld att man ska ta ett truckkörkort när man är 18. Men alltså, typ, alltså är man inte mycket ensam när man kör truck? I trucken är man ensam. Ja. Men när man kommer och lastar och sen lastar av och så, ja, då finns ju en annan också. Man jobbar i en grupp varje dag. En ny grupp. Okej, ja, men det kan väl ändå vara lite roligt. Jag vet inte, jag trivs bra. I både grupp och ensam. Mm. Bor du med familjen fortfarande? Ja, ja. Jag vill helst göra det i framtiden också. Alltså ett tag, så att jag kan slippa så massa sig sen. Alltså man tar lån. Om jag flyttar typ. Mm. Och plugga, så måste man ha en massa lån. Mm. Men det är tufft. Men, alltså, ska du bo ensam då i Göteborg? Ja, tänker det. Alltså, jag känner inte så många folk utanför alltså, själva Skåne. Så jag är ganska lock där liksom. Vi kan förstå det. Det kändes lite tråkigt för att jag är ju en storstadsmänniska och vill bo ensam också. Medan han tänker att man ska behöva ta studielån och sen betala den senare typ hela livet. Därför det är bäst att bo med sin familj, tyckte han. Vad tror vi? Det är ju en... Alltså hon känns ändå också lite realistisk. Ja men sorry, men jag tycker också att så här... De är lite för unga, men de liksom, de behöver inte ta de här besluten nu om allting och huruvida de ska jobba och bo och sådär. För det kan de ändå ändra sig om det är så att de finner varandra. Du vet ju själv, du kan ha en idé. Sen därför kärlek av ditt liv och då kan du ändå tänka att flytta dit och du skiter och gör det här och du gör det som krävs för att få upp livet. Ja. Jag tror så här, på en sån här första dejt, då vill man ju ändå så här, se, finns det någonting där att jobba vidare på? Fan, ja. Bara, alltså, är det här någonting som jag vill satsa på? Mm. Lite det. Alltså alla de här frågorna, även om du är 40 bas, hur ska du ens veta det? Du, ja. det handlar om det, för rätt person ja, för fel person nej. Men det var också, jag fick frågan här om dagen, jag är 30 år gammal, jag är snart 31. Ja, men Anders, vad vill du ha en relation? Vill du träffa dem? Vad söker du? Åh gud, jag har inte nej, men det vet man inte. Det är, du vill, alltså, jag trodde jag visste, men jag visste att jag var helt ute och cykla. För hur ska jag veta? Men det är inte någon manual. Man bara, gillar du diska? Ja, bra. Gillar du det här? Nej. Och gillar du att gå promenader? Och gillar du att laga mat? Och gillar du det här? Och gillar du dansa? Alltså, det funkar inte så. Nej. Dessertmenyn kanske? Ja, jag vill ha. Ja, jättegärna. Ja. Kanske finns någonting litet som man kan ta. Mm. Jag älskar fika och dessert och allt sånt. Så att det brukar funka. Kan du laga mat? Är du bra på det? Det är ju oftast bara att följa ett recept. Så att, vad du då? Jag har orsakat 2 skolbränder. Jag har också orsakat en, alltså ett brandlarm har jag orsakat. Jag har luktat på fläkten. Fan vad det är bra. Tack. Tack så mycket. Tackar. Hej. Hej. Vad säger du, magkänsla? Ja eller nej? Undrar om hon säger ja, han säger nej. Jag tror tvärtom. Han säger ja, hon säger nej. Ja. Ja. Jag vet inte vad jag baserar på. Det är bara magkänsla. Det känns som att ingen av oss tror att de kommer säga ja. Nej, båda kommer inte säga ja. Tror inte? Nej, jag tror att han säger nej, hon säger ja. Och du tänker tvärtom. Ja, men för det är kul. Va? Men det kan också vara att båda säger ja. Jag har lite hopp. Eller kan båda säga nej? Det, ja. Alltså, det är distans. Ja, vi har lagt alla svaren på ja, det. Ja, det är det. Ja, det är kanske. Det är helgarderat kupong. Vi ska lasta på det. Du står. Vad ska du ta? Varm brownie. Sanningens ögonblick då. Vill ni gå på en andra dejt? Alltså, jag tror inte jag ska ha en dejt. Okej. Eller då tar jag inte heller. Jo, men ta. Nej. Jag skippar. Okej. Jag känner inte att vi kan skapa ett kärleksrelation. Men jag kan jättegärna gå på en kompisdejt med dig.
Oh, men då, säg inte de här grejerna. Säg inte det här. Oh. Så det här, nej. Hon gjorde en riktig avrundning. Hon gjorde en friendzone i hans gött. Nej, hon gjorde, ja, exakt. Alltså helt. Hon sa så här, vet du vad? Hör inte av dig, nej. Vi hör av oss. Men jag kan säga till dig, brorsan. Jag, Antis Donomina, har blivit friendzonad mycket i mitt liv. Mm. Okej? Okay? Mm. I många olika liksom. Det har vi alla blivit, ja. Till exempel. Du är så jävla härlig, vännen. Vad du är såhär. Vännen. Exakt. Eller om en tjej bara, min fucking bror. Min fucking bror. Nej. Du är min bror. Nej. Eller de bara, jag önskar jag kunde hitta någon som dig. Jag bara, jag hör inte det. Vad menar du? Jag tycker att alla killar bara sa, jag har köpt en hos. Tänk om alla var som du, fast inte du, men som du. Men, och det är så jävla vanligt. Ja. Och jag tror bara så här, hon kanske säger, alltså hon kanske vill vara hans kompis, jag vet inte. Nej, men ja, exakt, hon vill väl kanske vara snäll. Men det här är inte snällt. Nej. Det är bättre att säga, jag svär, lyssna, det finns ingenting här, hejdå. Men det där är lite hårt att säga. Jag hellre det. Men alltså så här, hon kan säga att det finns ingen kärleksrelation, man kanske inte behöver säga att vi kan vara vänner. För det kommer inte hända. Vi kan gå på kompisdate. Kompisdate. Vännen, broder, min bror. Nej. Sen, ja. Nu får jag bli traumatiserad av frasen. Gamla minnen så kommer det. Ja, du pratar ut för att jag gör det. Tänk om alla var så död! Jag just det! Vad du gör det på din fritid? Vi har folk som vill kolla på programmet. Personliga agenda. Du är villig för det. Ja. Du är färdig? Ja, jag känner mig färdig. Ska vi gå? Ja. Jag känner nog att alltså, vi blir ganska långt ifrån varandra. Ja. Det kan ha varit svårt rent här, ta sig med tåg och grejer. Men alltså, absolut, om vi typ båda hamnar i Göteborg på något sätt så kan vi träffas. Ja, det låter jättekul. Ja, de här kommer aldrig träffas igen, brorsan. Exakt. Men det var väl trevligt. Åh, jävlar, det var raka puckar. Ja, det var det. Vännen. Min broder. Han bara, absolut, om vi någon gång i Göteborg samtidigt kanske vi kan träffas. Hon bara, ja. Han bara, skitbra. Nej, men det var jävlar, annorlunda dejt. Annorlunda dejt var det. Det är det som är kul när det är lite ungdomar. Att, det kan svänga lite. Så här kan det se ut ibland. Ja. Men mysigt om inte annat. Men det är där vi kommer avrunda dagens video. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ oss på Instagram, annars har ni rätt med oss badare. Har ni inte sett bäst i test, gör det. Imorgon kommer ett nytt avsnitt av Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Bär, har du någonting att tillägga? Nej, jag vill bara tacka för den här reaktionsvideon, vännen. Min broder. Tänk om alla var som dig. Fy fan vad otrevligt. Usch. Tänk om. Varför säger jag vill inte någon som dig. Min fucking brand. Alla killar är as men inte du. Tänk om alla var så snälla som dig. Ja, Anis, du måste hjälpa mig hitta en bra kille. En kille är då. Det är väldigt bra. Det står en människa. Hjälp mig snälla, hitta en bra kille. Du är så otrolig. Ja, hej då. Hej då. Hej då.